Om man löser en vanlig ekvation så ska man lösa en obekant x. Men här är det en differentialekvation och då ska man lösa en funktion y istället. Och här blir det samma sak som att vi letar efter en primitiv funktion till 2x plus 3. Och sätter dit en konstant där, den får vi inte glömma bort. Och på b-uppgiften är det samma sak.